Bif número femton y en bacteria udling fins 300.000 bacteriar antalet ökar med 12% per timme. Beräkna antalet bakterier efter 2 timmar. Mm. Så den här är upprepade förändringen. Så har vi offers där. Det finns 2 sätt att göra den. Jag ska bara förbereda lite. Så att jag har mina gränser där som ni ser. Okej. Okay. A där. Ni kan göra på det här sättet. Nytt värde. Nytt värde. Är lika med. Nytt värde är förändringsfaktor. Vad är förändringsfaktoren? Ökar med 12%. Alltså från 100% ökar den med 12%. Är lika med 112% eller 1,12. Så skriver jag här 1,12. Multiplicerar med det gamla värdet. 300.000. Så 1,12 multiplicerar med 300.000. Är lika med 336.000. Stycken bakterier skriver jag här. Bakterier. Okej. Okay. Finns det annat sätt att göra? Jo, det kan man göra också. Man kan göra så här. Tar man 12% av. Tar man delen. Jag är inte klart än. Man kan göra på det här sättet. Och sen kan man göra. Det här är det första. Och den andra timmen så har vi nytt värde igen. Så kan man ha 1,12 fortfarande multiplicerat med den här gången 336 000. Så får man multiplicerat med 1,12. Det är nästan glömde jag att det ska vara. 376 000. 320 att vara exakt. Jag vet inte hur många. Vad som de har gjort i Arab. Bok. Vad säger den? 15. Cirka 380. Det är bra. Okej. Finns det sätt om man kan göra? Annat sätt att man kan göra? Jo, det kan ni göra så här. När ni vet vad det är. Ett värde. När ni vet vad det är förändringsfaktor. Så första förändringen. Multiplicera med andra förändringen. Multiplicera med 300.000. Så jag hoppas att ni får också 376. 320. Ska räkna det. 1,12 multiplicera med 1,12. Multiplicera med 300.000. Ja, jag fick också exakt samma. Okej, okay, ska vi titta på B? Det finns B också. Efter hur många timmar har antalet bakterier fördubblats? Det betyder att det blir 600.000. Så om vi har 1,12. Som ni ser här nu då. Multiplicerar med 300. I den här, som jag har gjort här, man kunde göra också 1,12 upphöjt till 2, som ni ser där. Eller lika med 376. Det här blev 3 miljoner istället. 300.000. Så. Och så skriver jag istället 2 där, skriver jag x där, eller lika med. 600.000 ska det vara. Så att när man dividerar båda led med 300.000. Med 300.000. Så jag skulle få. En till. Jag skulle få. 2. Jag skulle få 2. Låt. Så jag. Vi kan väl testa oss fram där. Ni kan göra så här. 1,12. Ser ni att 376 redan för 2. Nu ska vi testa upp till 5.
So fik yog et kamakoti 6. So et kama tol upoi til 5 et kama 76. Circa. Vad provar jag et kama 12 upphöjt till 10. Så fick jag redan 3. Då är det för mycket. Så jag säger 1,12 upphöjt till 7 säger jag. Och det så här 1,12 upphöjt till 7. Så fick jag 2,21. Så säger det till mig nu att kanske det upphöjt till 6. 1,97. Så jag skulle svara här svar. Efter 6 timmar. Hur många timmar? Efter 6 timmar skulle jag. Ja, efter cirka 6 timmar säger er en bok då. Ska vi titta C. Nina påstår att antalet bakterier efter ett dygn är minst 4 miljoner. Är det sant? Så har vi 1,12 upphöjt till 24 ju ett dygn. Multiplicera med 300 000. Så vad får vi? 1,12 upphöjt till 24. Multiplicera med 300 000. Så fick jag 4 miljoner, vad säger jag, mer än eller cirka, minst av det. Så fick jag 4,5 miljoner istället. Och det är sant. Ja, 4,6 till och med. Jo, just det, 553,6, 4,6 istället. Miljoner. Så minst 4 miljoner. Det är sant. Mm?